Vi hälsar välkommen denna härliga dag till veckans gäst. Det är en välkänd person som jag tror att alla ni som bor i Kalix kommun vet vem personen är. Välkommen hit, Lars Öberg. Tack så mycket. Eller säger man Lasse? De flesta säger Lasse faktiskt. Mm. Lasse Öberg är alltså veckans gäst som ni alla känner till som numera längdchef för det så framgångsrika längdlandslaget. Vi kommer såklart att prata väldigt mycket skidor. Vi kommer att prata polisyrke. Vi kommer att prata fritid och en del annat också. Men uppväxten den var här i Kalix? Jajamän, jag bodde här från det jag föddes till jag var 16 år fram till gymnasieåldern här jag bodde i Kalix. Hur var din uppväxt? Den var väldigt bra, stabil och bra uppväxt på alla sätt. Född och uppväxt i Vallen, där jag för övrigt numera bor igen, och hade bra med kompisar. Väldigt mycket idrott, en del jakt också. Så jag hade en väldigt bra uppväxt på alla sätt. Det sägs att du var en talang redan i unga år. Ja, jag var nog ganska allround. Alltså. Det gick bra både i friidrott och kom i länslaget i bandy relativt tidigt och även sk skidorna var nog kanske det jag inte var riktigt så det framstående i ungdomsåren, men det var ändå det som lockade mig mest i slutändan. Vi kommer igen såklart på, på dina individuella prestationer när det handlar om skidåkning, men vad är det som gör, tror du Lass, att, att svensk skidsport ligger så varmt i, i svenska folkets hjärta? Nej, men jag tror att det är lite grann kanske just att den är en individuell sport och många gånger är det lite speciella personligheter som dras till den sporten. Hur är det då att vara den som är högst ansvarig för, för längdlandslag? Det är ju just att det ligger så högt uppe i folkhjärtat och du kan prata i vilket fikarum på vilken arbetsplats som helst om det är någon som aldrig ser idrott, men likförbaskat så ser de ändå på just längdskidor. Det är min uppfattning utifrån att ha varit på många arbetsplatser det har en speciell plats i hjärtat hos många svenskar. Vad är det som har gjort att Kalix har lyckats så bra? Vad är det som gjort att Kalix har varit så framgångsrika? Det är svårt att säga vad det beror på. Ja, jag kom ju tillbaka, nästan av en slump, tillbaka till Kalix efter 16 år i exil och jag kände ju själv att jag ville ge tillbaka, så jag har ju varit involverad i det i Kalix skidklubb i senaste 27 åren. Så att jag, jag känner väl att jag, att jag kan ta åt mig vissa delar av de här framgångarna där, där vi liksom successivt har byggt upp en bra tränings och tävlingsverksamhet i Kalix. Och sen, sen finns det andra också som naturligtvis har bidragit i samma riktning. Så att det är en stor laginsats där, där många har bidragit och man har liksom fått en framgång som föder framgång så att säga. Och, och skidåkningen har ju varit dig varmt om hjärtat, som sagt varit i det nuvarande yrke, men också dels som aktiv, men också en dotter som har, eller hela familjen har ju varit aktiv. Men, men om vi då pratar om Jenny exempelvis, så har ju hon varit på den absolut högsta nivån. Får få vinna då en som blev i Ryssland som är hennes krona på verket, det, det är naturligtvis kul. Och det har varit kul att kunna få vara med och bidra i den resan som hon har gjort. Men jag tänker bara, stolthet som pappa. Ja, men visst det är, det är det ska ju så. Man skulle ljuga om man säger något annat. Jag kommer så väl ihåg ögonblicket och vem det var som berättade. För jag var faktiskt på en skidtävling i Älvsbyn. Mot förmodan så var jag där och, och tävlade med min yngsta son, som, eller han skulle tävla. Och sen, sen kommer då en, en bekant till mig, då, Christer Majbäck, fram. Vet du om att din dotter av universkuppen? <laughs> och det hände liksom. Jag var så inne i den tävlingen, som ju absolut inte var någon stor tävling i den betydelsen. Men... Men jag var med min, so med min yngsta son och så fick vet jag veta och då var det ju liksom, då kom det tårar och det var väldigt känslomässigt. Ja, vilken känsla tänker jag bara. Ja, det var, det var otroligt och det har ju, det bandet när hon vinner och den där finalen har man ju sett gång på gång så att, ja det var stort. Det känns som att ni har en väldigt tät relation inom familjen. Ja, det tror jag nog att man kan säga att vi har. Och vi har ju, vi har ju ett unikt gemensamt intresse, det både jag och min fru Eva. Vi har ju samma brinnande intresse för längdskidor och alla i vår familj, vi är ju fem stycken sammanlagt, vi har alla gått skidgymnasiet i Gällivare. Hur var din tid i Gällivare i, i skidgymnasiet? Det var stort att flytta hemifrån och vara 16 år och ta ansvar för allt som man hade, morsan som hade skött under alla år. Det är klart att det var en stor omställning för mig och för många andra. Men, men det var bra, man utvecklades väldigt snabbt. Och jag märkte när man hade gjort det där och kom in tillbaka in i, i lunken med andra kompisar som hade bott hemma. Så kändes det som att man hade en del erfarenheter och utvecklats på ett annat sätt än de som hade fortsatt bo hemma. Så att det var väldigt nyttigt, jag trivdes bra där uppe. Men det är klart, det, för en del kunde det bli problem att hålla det med kost. Och, och vila och sköta skolan och det var väl ibland utmaningar även för mig. Men jag skötte mig väl hyfsat i alla fall. Vad hade du för mål? minst det? Jag vet ju att du har ju tävlat på, på en hög nivå. Vi kommer in på namn som du tävlade med. Men hade du ambitionen där och då att bli den absolut främsta? Ja, men det hade jag. Jag hade ju som målsättning för att komma upp i nivån landslaget, så det, det var ju min slutgiltiga målsättning. Så det hade jag redan då. Men sen hade jag ganska mycket skadebekymmer, tålde inte riktigt den här riktigt tuffaste träningen heller som som junior, hade kanske ibland lite för hög ambitionen kroppen, så jag fick väl några hack på skivan men sen som senior så fick jag utvecklas och han ju få för landslaget vid några tillfällen i alla fall. Vad är främsta meriten? Ja, det är nog platsen i stafett på för-VM i, i 1988. Sen har jag någon, någon topp 30 placering i världsköpen och, och Ja, några till deltagande i världscup, både i Ryssland och i Sverige och i Finland. Då. Så att det, det var ungefär där jag maxade mig. Och sen har jag medaljer på SM då i, i, tillsammans med Peter lit Ja, och där är det också välkända namn som du har åkt med. Ja, precis. Då, på den tiden var det Niklas Jonsson och, och Larry Poroma som var mina eh, vapendragare. Om vi lämnar skidåkningen för ett ögonblick för att prata istället om det polisiära. Vad var det som gjorde att du förde in det på den banan? Jag, jag var ju då som sagt var i Piteå Elit då, när, när jag var som bäst och de, de tre åren jag hade där så kände jag väl på slutet att jag inte riktigt kände att jag fick ut den här utvecklingen hos mig själv som jag ville ha med den, med den enorma tid man ändå lägger ner på sporten. Så jag var ju då 26 år och kände att jag stod i ett Vägskäl, vi hade fått vårt första barn och Jenny är född i Piteå för övrigt. Så att eh, det gick en serie på TV som handlade om Polishögskolan i Stockholm. Och på den tiden kunde man ju bara utbilda sig på ett ställe och på ett sätt. Det var ju att vara eh, faktiskt fysiskt på plats i Stockholm. Följde den serien och kände väl att de här värderingarna och, och i, nyfikenheten och intresset för polisyrket växte. Och det började med egentligen att jag ville prova söka för att se om jag kom in. För jag hade hört så många som hade sökt men inte kom in. Och när jag sen då klarade alla tester och kom in, då tänkte jag det, det är bara att köra. Det känns jättekul. Så att på den vägen vart det. Har du någon gång ångrat i yrkesvalet? Inte en sekund. Ja, det kan väl hända någon sekund att jag ångrar i någon viss skarp situation, men inte så att jag har gått och funderat på att, att det här är ingenting för mig. Absolut inte. Jag har ju vara kvar i nästan 30 år, så det säger väl ganska mycket och haft möjligheter att byta bransch både i USA och i Sverige. Att jobba med skidor på heltid vid flera tillfällen tidigare, men, men polisyrket har sugit mig tillbaka. så att, eh, det här trivs väldigt bra med. Du har också utvecklat dig inom polisen och så småningom blev du också ansvarig chef. Men, men eh, du har varit med i olika situationer, eh, tuffa, hårda situationer där det krävs oerhört stor skärpa från dig och dina kollegor. Har, man, har du haft någon gång i din tjänst en typ av rädsla av det som händer och sker? Det har man nog haft indirekt, men ofta för mig funkar det så att man blir väldigt skärpt. Men, men visst har det ibland smugit sig på när det har varit skjutvapen drag och man kanske själv har varit tvungen att ha uppe vapnet färdig att använda. Så att, då har det varit, en, varit en, en viss resa Men om den tar övertag så tror jag det är svårt att agera på ett riktigt sätt. Men visst finns det alltid en viss inslag i rädsla i sådana situationer. Den som säger något annat ljuger. Men för mig har nog den övervägande delen varit att jag blivit väldigt koncentrerad och, liksom lösningsfokuserad. Men visst, rädsla kan komma flera gånger om man har ett yrke som polis, absolut. Vi kommer att prata med Lasse lite grann om, om några av de utredningar som han varit delaktiga i en del av dem. Men vad gjorde du på fritiden när du ska koppla av? För numera är du också chef då för, för landslaget och väldigt påpassad. Men det känns på något vis som att någonstans behöver du också återhämta dig och samla kraft. Nej, men det är ju då, kanske låter lite tråkigt, men det är ju idrotten, träningen. Alltså jag springer väldigt mycket, egentligen lite grann året runt, men jag åker mer skidor än jag springer naturligtvis vintertid. Sen är jag ju en skärgårdsmänniska. Jag tycker vi har en sån fantastiskt fin skärgård här i Kalix och där du bor, så det är väldigt mycket både med båt och med kajak som jag befinner mig på vattnet. Sen under senare tid jag har jag återupptagit ett tidigare starkt intresse och det är ju jakten. Där jag Jagar är med ett litet jaktlag tillsammans med min svärfar utanför Luleå. Så att eh, jakten och eh, att använda eh, träningen, det är mitt sätt att både koppla av och liksom sköta om det så att man, man tål en ganska, vill tuff arbetsbelastning som det är. Och det har det varit även inom polisen. Att vara chef på de här indirekta och strategiska nivåer är ju idag väldigt pressande och det gäller att man sköter om sig själv, annars så funkar det inte. Vad är det jakten som ger dig det mentala stödet? Det är ju liksom att vara i skogen, just bara den där miljöbytet och att man utan att man anstränger sig tänker på, på andra saker än det som är jobbfrågor. Så att det, det har både jakten och träningen egentligen samma effekt på min lilla hjärna. Hur hanterar du det offentliga livet? Det har du ju varit under många, många år, dels i ditt tidigare yrke men även såklart då i din nuvarande roll. Hur, hur trivs du i den rollen? Ja, men jag trivs nog ganska bra. Jag känner inte något behov att jag måste till först, första och bästa pris vara framme själv, utan det kan vara någon av mina kollegor oavsett om det var inom polisen eller inom skidförbundet. Så att, men jag känner mig ganska bekväm och jag tycker det är en viktig uppgift i de uppdrag jag har haft både inom polisen och nu på Svenska skidförbundet att, att folk, allmänheten förväntar sig att man uttalar sig både i negativa och positiva situationer. Det tycker jag är ett väldigt viktigt uppdrag att verkligen stå för saker och ting, oavsett om det har varit framgång eller om det blåser snart. Då tycker jag det är viktigt att man som chef kan berätta och förklara varför saker och ting har blivit som de har blivit. För du är ju ändå i en utsatt situation, tänker jag, ytterst ansvarig för, för landslaget. Nej, men så är det. Och det, det, det. Polischefskarriären var väl också lite grann så, men här vill jag nog påstå en nivå högre. Här är man ju ute i riksmedia. Det var som en av mina kollegor på Skidförbundet, hon som är alpin sa ja men det räcker ju att en längdåkare snyter sig eller så står det i Expressen och det är lite grann så. Fallhöjden när det gäller längdskidorna i Sverige är ju väldigt stor så att det behövs väldigt lite så hamnar det i riksmedia. Ja, det är ju väldigt små citat som kan innebära väldigt mycket jobb för din del. Det är det absolut. Och, och, och någon, någon felsägning och att någon, någon uttrycker sig olämpligt i ett väldigt skarpt och utsatt läge kan, kan fort bli en, en sanning som sen förstärks med en viss rubriksättning. Så att, så är det, men det är liksom ingen idé att liksom ondgöra sig. Så, så funkar det. Och samtidigt så behöver vi exponeringen och intresset, för vi är ju till 90 procent beroende av sponsorer. Och om vi inte syns och finns i, i media så kommer vi också ha problem att få finansieringen till vår verksamhet. Jag tänker också i det tidigare yrke som polis och ansvarig chef så är ju också det en stor börda. Måste fatta viktiga beslut, strategiska beslut. Har du nytta av det i din nuvarande roll? Det har jag och jag brukar faktiskt använda det. Jag menar, min, i min förra roll så kunde det handla om liv och död. Jag har själv både med framgång och ibland med misslyckande varit med och ansvarig som räddningsledare. Man sökt försvunna personer och sånt. Och, och då brukar jag sätta det perspektivet att det är ju faktiskt bara idrott vi håller på med och då blir det ofta lite lättare att kunna kunna få en annan inställning till problembilderna som har med sporten att göra. För inom polisyrket så handlar det ju ibland om liv och död och det gör det ju faktiskt inte med elitidrott. Även om den har väldigt stort intresse så är det ändå en annan parameter där. Men redan nu, eh, det har ju ändå varit en relativt kort tid. Visst, det har varit x antal månader och så vidare, men ändå så märks du att det har hänt saker och ting inom längdlandslaget. Det känns åtminstone som en utomstående, att det är en skön och härlig harmoni. Nej, men jag tycker det har, det har hänt väldigt många positiva saker på den här korta tiden och det var en, en tuff situation för ett år sedan när vi hade eh, flera stycken, inte bara tre stycken som valde att tacka nej till A laget Vi hade flera åkare som ve, verkligen övervägde att vara med i svenska längdlandslaget och, och jag fick ju ta till mig en hel del saker som, som jag inte kan gå in i detalj på, men det handlar ju väldigt mycket om att man som aktiv inte kände sig sedd, hörd och bekräftad och att man inte upplevde att Svenska skidförbundet levde upp till den värdegrund och, och det moderna sättet att leda och verksamhet. Så att det har varit extremt mycket hårt arbete där både jag tillsammans med alla alla andra duktiga medarbetare har verkligen fått vi ut och in på, på verksamheten och oss själva och vi har väl börjat se positiva tecken på att vi är inne på rätt spår. Men det finns mycket hårt jobb kvar att göra där. Jag tänker, vi pratar ju om individer. Visst, det handlar om ett lagidrott i den bemärkelsen att man tävlar för samma land eller för samma förening. Men ytterst är det ändå en individidrott och då har du dels individer att ta hand om. Du har, som du sa, lite sponsorer, du har kanske en del föräldrar, du har manager och så vidare, agenter. Nästan alla i A-landslaget idag, de har ju en, en, en personlig tränare förutom landslagets tränare. Vi har ju sammanlagt fyra landslagstränare kopplat eh, till A-laget, men, men utöver det har ju nästan var och varannan en egen tränare, så där har vi haft också en en väldigt stor och positiv process där vi har bjudit in dem och de har fått vara med och påverka också i viss mån. Träningsupplägg och lyssna på hur vi ser den röda tråden. När vi gör den här intervjun så är det veckan innan midsommar 2023. Visserligen tidigt på försäsongen, men jag kan tänka mig att det ändå har pratat lite målsättningar och så där inför det som då kommer här under hösten. Ja, men absolut. Det, det finns ju ingen sån där riktigt uttalad målsättning. Det här är ju vart fjärde år, de som, som så kallade mellanåren. Nu har vi ju inget mästerskap, utan nu är det ju att prestera och få så, så mycket framgångar som möjligt på världscupen, men också att eh, Tour de Ski kommer få en annan och större betydelse också än, än tidigare. Så att, eh, men naturligtvis bibehålla, och nu när vi har fått tillbaka och får alla de bästa i Sverige i samma lag så hoppas vi också kunna göra bra saker ännu bättre och att de ska kunna sparra varandra till, till ännu bättre fysisk prestation sen när man hamnar i tävlingssituationerna. Så alltså det, det känns otroligt spännande och stämningen är väldigt god. Vi har haft ett, en bra kickoff i Södertälje. Vi har haft ett bra damläger i Sognefjäll och nu är herrarna i år Så att, just nu så, så ser jag bara positiva tecken på att det kan bli en ännu, ännu bra säsong att se fram emot. För din del? när vi pratar om den här säsongen. Vad innebär det här jobbet för din del här och nu? Nej, men nu är det väl en lite eh, lättare period för mig. Det, det som är kvar är att vi ska få, vi har ju halvårsbokslut, så det handlar lite grann om att få, få styrelsen på skidförbundet att godkänna både budget och verksamhetsplaner. Det är det här som ligger egentligen i alla verksamheter och det, det är en ganska stor pöck Och Svenska skidförbundet är ju numera Sveriges näst största idrottsförbund, så det, det är rätt mycket som som ska ta hänsyn när det gäller de andra grejerna också. Så att, men det är inte riktigt samma belastning nu som om du hade frågat mig för en månad sedan. För jag kan tänka mig att alltså, i, i ditt jobb så är det väldigt mycket som sker under ytan, det vill säga det syns inte utan det är de där grejerna så småningom som syns och som blir. Men det är ju oerhört mycket i min värld. Mycket planering för din del. Det är det. Och sen det vi kommer att måste hantera lite grann redan nu det är ju det här totala florförbudet om vi nu byter helt ämne som, som nu finns beslutade om för fyra år sedan som är uppskjutet i tre år. Och nu kommer det verkställas och där kommer vi få jobba framförallt nationellt med det som är utanför världscupen, att implementera och få alla klubbledare och klubbvallare uh, att inse att nu är det bara att städa vallalådorna och det är flårfria vallar som gäller för att vi värna miljön helt enkelt, men också värna arbetsmiljön för de föräldrar och duktiga vallare som finns i klubbarna. För det, det ska ju bort och det kommer ju vi var tvungna att, att uh, ta kontroller nu också under kommande säsong. På vilket sätt kommer det att påverka svensk skidåkning? Jag tror säkert det kan bli en, en lite bökig säsong nummer ett, för det, det har ju liksom använts de här vallor under många år och det finns också en, en, en inställning där man liksom vill få bort möjligheten till fusk och sånt. Så det kommer nog vara en del processer. Det måste jobba med förståelsedelen, men, men också genomföra kontroller. Och FIST har ju ansvar för allt som hör till världscup, VM OS, men vi måste ju själva tillsammans med, med idrottsrörelsen inom skidsporten och alla andra grenar. Det här gäller ju inte bara längd, utan gäller ju alla skidgrenar, där här förbudet. Så att det finns en del saker. Det är en, en ny utmaning som vi aldrig har ställts för för, förut, som vi nu tar hand om. Om vi går tillbaka till ditt polisiära yrke, var det 30 år nästan? Ja, 29 och faktiskt. Det, om jag hade räknat rätt skulle jag nog ha fått guldklockan hösten 22, så att eh, jag sköt ut mig precis innan guldklockan kom. Var ett svårt beslut? Jag menar, du, jag vet att du älskade ditt yrke eh, inom polisen och som älskade också skidåkning. Var det ett svårt beslut att, att ta det här? Ja, men det blir ju så. Och det, det är klart, jag hade ju en bra situation och, och, och kände väl också att jag, man blir lite bekväm och går ur komfortzonen eh, när man är 55 år. Det är klart, det är en utmaning. Och ibland gick man och tänkte, ja, men hoppas de inte går med på de här anställningsvillkoren jag ställt så att jag skulle få ett skäl att stanna kvar. Men, Nej, men det, det, det ena gav det tredje. Så att i slutändan när jag väl bestämde mig, då kändes det självklart och jag har inte ångrat en sekund att jag lämnade polisen. Trots att jag, som jag sa tidigare, inte ångrar en sekund att jag har varit de åren som, inom polisen så känns det helt rätt. Den plats jag befinner mig på nu. Vad var det bästa med jobbet som inom polismyndigheten? Nej, men det är nog den här omväxlingen. Du kan aldrig veta vad, vad, vad som händer när du går till jobbet. Det kan bli ett pass när nästan ingenting händer alls sen kan du få Jobba 8–9 timmar och ibland 18 timmar. Så att det är väl just den här nyfikenheten som, som jag, jag som person gillar. Alltså att det händer saker som inte alltid är, är liksom kända. Att ställas inför de, de utmaningar som jag tror jag gjorde att jag drogs till polisen. Och det har väl egentligen triggat. Men även då i rollen som polischef. För då får man naturligtvis leda på ett annat sätt. Jag har inte varit särskilt mycket ute i radiobilarna. På det sättet de sista sju åren inom polisen när jag har varit indirekt och strategisk chef. Men, men just ändå att få styra och leda de här insatserna har jag ju fått göra från en annan nivå. Så det har ändå varit samma problembilder som jag har gillat att ta med an. Men det sägs att du går ut och haffade några guldtjuvar i Kalik, stämmer det? <laughs> ja, det stämmer. Det var nog faktiskt under, under slutet av min aspirantperiod när vi hade en, en brott under en, en veckoslut där man tog sig in jag tror det är 12 eller 14 villor här i framförallt Näsbyområdet där jag och en kollega då vid halv fyra halv i morgon- såg två personer komma gåendes på ett uh, ställe där vi tyckte det stack ut utifrån tidpunkten. När jag försökte få kontakt med dem började de springa och då instinktivt så sprang man ju efter och lyckades ta den som hade på sig och hade så tur att den personen hade på sig jag tror allt guld från alla villor utom från ett ställe som vi då kunde återställa till de här målsägande. Så det kändes ju som en, en riktig bing och Där hade man ju tur att man valde att ta rätt person, för den andra personen hade vi tagit i hand så hade han förmodligen inte haft någonting på sig. Så att, ja, det var en riktigt rolig start och kändes det verkligen som att det här är ett yrke för mig. För jag vet ju att du är en person, Lasse, som värnar om människor, rätt och rättvisa och så vidare. En av anledningarna till också du, att du valde att, att um, börja inom polisyrket och just en sån situation när den oskyldiga människan faktiskt får tillbaka sina ägodelar. Ja, det, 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 liksom, då, då känner man ju verkligen att, att uh, man gör rätt. Det känns ju viktigare än att sätta dit folk, att just, man kan återställa liksom, både, både förtroende och liksom, att ägodelarna kommer tillbaks. Det har, det, har, det har gett mig mycket, liksom positiv energi när man har lyckats med det som polis. Och även om man då är många gånger inte lyckas lyckats med det för det är ju så där att det är ju svårt många gånger att lösa de här brotten. Så har det, får man ta till sig de här positiva gångerna när man lyckas och verkligen känner att jag kunde göra skillnad. Men det var ju verkligen fel polis att springa ifrån, tänker jag. Ja, det var det då. Och jag fick väl lite skit av min handledare som inte riktigt hade följd kontroll på vad jag gjorde. det var ju fortfarande då aspirant. Så det var väl mer min, min, min egen... I, vad ska jag säga, handlingsförmåga som, som tog över där. Så att det hade väl kunnat gått lite illa som vi pratade om det efteråt. Men, men nu gick det bra så att den, den gången var, löp, var löpstyrkan en starkt bidragande orsak. Du har ju också varit med i tuffa utredningar. Inte allt för länge sedan så har det ju varit grova brott här i Kalix. Hur är det att vara med och leda de här förundersökningarna och så småningom då som eventuellt leder då till att en åklagare tar sig an fallet. Hur är det att vara mitt i hetluften där du vet detaljer som egentligen ingen annan får reda på? Jag tänker bara att vilken tuff situation man kan hamna i. Ja, nej, men det finns ju sådana där fall som, som jag var ju nästan tio år som, som förundersökningsledare och kriminalkommissarie och fick ju även leda en del utredningar utanför Kalix östra och östra ja, ett, ett fall som, som fortfarande sitter kvar var ju styckmordet i Boden där den här unga thailändska kvinnan blev ja, mördad och styckad som, som jag var spaningsledare på. Och sen är det precis som du säger, det här styckmordet på den här ryska medborgaren som, som hände för fem år sedan. Där var jag ju biträdande kommenderingschef så att, ja, de sitter kvar. Sen är det några våldtäktsfall också, och några grova rån som som jag haft hand om som också är sådana utredningar som har pågått under lång tid och det var väldigt komplexa, svåra utredningar. Man har fått veta saker och ting och fått lyssna till saker och ting som inte är helt eh, angenämna Så att, eh, visst finns det sådana där bitar, men, men framförallt eh, de flesta gånger jag haft hand om just den typen av värden, har det gått bra. Det, det är klart, då, då får man liksom en feedback på att man har kunnat göra skillnad även där. Men hur hanterar vi de situationer som du nämner? Där är det oerhört grova brott vi pratar om. Men jag menar, du Lasse är ju också en person. Sen har du ju visserligen kollegor som också biträder det men ändå på något vis så är man mitt i smeten. Förstår väl du hur jag tänker? Jo, nej, men absolut. Och det, det tror jag du kan nog fråga de flesta poliser och få samma svar. Visst har man med sig saker och ting och man kan liksom både drömma mardrömmar och ta med sig sådana otäcka saker i, med sig flera år efteråt. Och vissa saker glömmer man ju aldrig. Men, men tack och lov så är ju kollegialiteten inom polisen, den är ju i det på det sättet väldigt stark och positiv där man, man sitter och, och, och ältar saker och ting i, i en radiobil eller i ett fikarum eller på spaningsmöten så att man får ändå en möjlighet att hitta ventiler som gör att man kan bearbeta det man har sett och på något sätt så har jag i alla fall lyckats att inte må allt för dåligt. Hur är det den känslan när man ser den där lilla sista pusselbiten att här har vi nog rätt spår? Ja, men då blir det lite grann som, som det som då kommer lite grann tävlingsjävulen fram som, som också är ifrån idrotten, att man, man behöver ha ett pannben inom polisen också för att lösa de här svåra och komplexa brotten. Den kräver ju både uthållighet och envishet eh, rent emotionellt och även tankemässigt och att verkligen nyttja alla duktiga medarbetare i gruppen så att man får liksom, precis, precis som man skapar ett lagarbete inom idrotten behöver man göra det inom polisen också, för det är ju ett stort lagarbete när man löser de här grova brotten. Det, det handlar inte om en person utan det handlar om en hel grupp och i många fall som det var i Bodenfallet här, så var vi ju närmare hundra personer när det var som mest som jobbade i ett och samma ärende. Så att det här är ju ett lagarbete där, där liksom allas insatser är lika mycket värd i slutändan. Men jag tänker man måste ju få ta oerhört skarp i sådana här situationer? Det gör man och då har ju mitt sätt att hantera det har ju varit att ju, ju, ju mer över tid jag har jobbat, ju hårdare jag jobbat, desto viktigare för mig är det att få den här tiden att kanske springa eller fysa i alla fall 30-40 minuter. Ju, ju, ju tuffare min arbetsbelastning har varit, desto viktigare för att jag ska kunna Både hålla skallen i skick men också kunna slappna av. Det har just idrotten varit väldigt viktig. Motionen, kunna springa eller åka skidor för att få, få ventilera hjärnan invändigt. Den har varit otroligt värdefull. Det har varit mitt sätt att tåla en liten, ganska hög arbetsbelastning över tid och det, det är ju precis samma sätt jag hanterar det nu när det, när det stormar i rollen som längdchef. Kan det också vara i de här sekvenserna som du beskriver Lasse, på de här motionsturerna, antingen längdåkning, löpare löpning och så vidare, att, att den där sista pusselbiten kanske, fasingen där kanske vi har hittat rätt. Ja Du har helt rätt i det och det finns ju evidensbaserad forskning. Jag läste ju en bok från Anders Hansen om just de här bitarna som man, man har känt att fan, jag, när man springer ut så då, då, problemlöser man ju egentligen saker och utan att jag anstränger mig. Och det finns ju faktiskt Forskning. Jag skulle rekommendera boken Hjärnstark som Anders Hansen har skrivit, överläkare i psykiatri, där man kan hänvisa till forskning också, att det har enormt positiva egenskaper. Åka längdskidor, långdistanslöpning, cykling, just de här lågintensiva motionsformen har ju sån otroligt bra effekt på hjärnan att man till och med kan säga att du blir faktiskt smartare av den typen av träning. Om vi bara avslutar snacket med polisyrket här. Jag förstår att det är oerhört många glädjestunder inom yrket med närmare 30 år, men jag vill ändå komma tillbaka till det här att du har ju sett så otroligt mycket tragiska saker och händelser. ja och nej, men det, det har man och det, det är ju någonting man kommer bära med sig, så är det ju. Så att, eh, ibland har jag funderat på att kanske skriva någon bok och liksom, det är också ett sätt att bearbeta. Men, men eh, hittills har jag ändå kunnat hantera och jag, tar, jag har varit så konstruerad att jag tar med mig de här positiva händelserna, det som har fått fäst i min hjärna och sen kan jag lägga dem i en liten låda. De finns ju någonstans, de kan poppa upp när du ställer frågor ibland och när vissa andra personer ställer frågor om vissa ärenden. Då, då kan jag ramla tillbaka och tänka hur jag tänkte i den situationen, vad jag fick höra och vad jag såg, hur den där kroppen hade blivit tilltygad och vad den, här, vad den här stackars kvinnan hade berättat för mig, vad hon hade varit utsatt för. Då, då kommer det tillbaka naturligtvis. Men jag är, kan hantera det genom att jag fäster vikt vid de här positiva sakerna. Vilken kontakt har du idag med Polismyndigheten? Hör du, inte mycket. Det blev ju verkligen att gå in i 180. Jag var faktiskt in och drack kaffe och pratade med mina kollegor här i Carlyx här i samband med SM-avslutningen. här. Då, då var jag in och sen har jag varit in en gång i Haparanda här för några veckor sedan och druckit kaffet där. Så att, nej, jag har faktiskt. Det är lite tråkigt för jag saknar ju vissa medarbetare där naturligtvis som, som jag gärna hade tagit med mig in i skidförbundet. Så är det ju. Så att, men samtidigt har jag haft så fruktansvärt mycket att göra med, med mitt nya uppdrag, så det är helt enkelt inte funnits tid att lägga någon energi på mitt gamla jobb. Ditt nya jobb innebär eh, arbetsorten Falun i Dalarna. Eh, innebär det här att du måste vara där kontinuerligt eller har du möjligheten att bo kvar i ditt fantastiska hus som finns här i centrala Kalix, inte långt ifrån, jag egentligen bara ett stenkast ifrån Kalixälven? Nej, och där är faktiskt arbetsorten är, är Kalix. Så man kan mm. egentligen säga att längdchefens huvudkontor är Kalix för första gången. Så att, det, det var ju utifrån det vi pratade om tidigare, olika delar kring, kring anställningsvillkoret. Jag hade inte varit beredd att flytta för att från början var ju tjänsten utlyst på det sättet att vara placering i Falun eller Stockholm. Och med tanke på just att man ska trivas med helheten och sånt så, så var det ett, ett krav som jag kände att jag inte var beredd att på så att mitt tjänsteställe det är Kalix 15. Så att däremot är jag ju. Jag har ju många av mina andra medarbetare som är placerade på huvudkontoret i Falun, så jag är ju till Falun minst en gång i månaden och det är ju i regel hel vecka när jag är där. Sen har jag ju min chef och styrelsen för skidförbundet. De har ju ofta sina möten i Stockholm, så det är inte alltför sällan jag är i Stockholm också. Men jag kan tänka mig att eh, en och annan Teamslänk har passerat Eh, hos dig. Ja, men precis. Och det är bra att jag har fiberuppkoppling, så jag har ganska stabilt och bra nät så att det, det är många möten. Men sen jobbar jag ju mycket med internationella frågor mot FIS huvudkontor och som, som är i Sverige. Så det, det, egentligen spelar inte placeringsorten någon större betydelse, även om jag vet att man ville från början väldigt gärna att jag hade flyttat och, och också funnits på kontoret i Falen Det, det förstår jag signalvärdet kring. Men, men i mitt fall så var det inte någonting jag kunde gå med på. Men när jag ser och hör dig så, så lyser det verkligen i dina ögon, Lasse, när du pratar om ditt jobb. Man märker att du har hittat rätt på något vis. Du trivs oerhört bra, ehm, i alla fall när man ser dig så här. Ja, men så är det. det, det jag, vore, jag skulle ljuga om jag säger någonting annat. Så att, nej, jag trivs jättebra. Och just att man ser, ser förändringarna gå i rätt riktning gör ju också att man får ännu mer energi att, att liksom jobba, fortsätta jobba med kontinuitet. Och vårt stora mål som jag ser framför mig, det är ju VM i Falun, VM i Sverige 2027. Och det kan låta lite långt bort, men när jag pratar med aktiva och tränare så, så inser vi att det är inte så himla långt bort. Det, tiden går fort, en säsong går väldigt fort. Jag vet när du pratade, vi var nämligen speaker tillsammans och jag på en SM-tävling här och då pratade du faktiskt om, om VM 2027. Precis. Det är ju, Sverige hade ju VM då 15 senast så att det är ju en jättestor grej och vi jobbar lite grann även i mitt uppdrag med, med att förbereda oss kring det och har ju bra täta dialoger med världscupbolaget som, som sen också kommer bli ett VM-bolag. Så att det är redan saker och ting som jobbas för fullt när det gäller VM i Falun 2027. Till slut Lasse, uh, vi pratar om tävlingar. Kalix kommer att få arrangera ytterligare en SM-tävling här under 2025. Hur viktigt det är det att uh hela Sverige ta del av de här tävlingarna, exempelvis som, som Kalix har förmånen att få arrangera? Nej, men det är jätteviktigt och vi fick ju kritik i vintras för att det var ganska bristfällig närvaro på SM-veckan vinter där, där Skövde hade de andra delarna av tävlingarna förutom Kalix. Här är vi ju då tyvärr i händerna också på det internationella skidförbundet som består av 24 olika länder som alla har sin vilja när de vill ha sina mästerskap. Och där ser jag väl en utvecklingsområde där det Sverige, och det kommer ju bli mycket på mig, att ta ett större ansvar för att vi även påverka internationella skidförbundet så vi inte får de här krockarna. Kalix nu senast då, och Pite i fjol också när det ligger efter världscupen. Då har det ju inga problem, men, men vi vill ju kunna bedriva tävlingar både i Skövde och nästa gång är det Borås som har SM-veckan vinter och då är de ju beroende att de måste få tävlingarna tidigt på säsongen när det är kyla och snö. Så att det finns utmaningar runt det där, men det tror jag vi kommer kunna lösa. Så att det är jätteviktigt för oss att landslagsåkarna i alla fall bereds möjlighet. Vi äger ju inte dem så vi kan tvinga dem att åka SM, men det är naturligtvis viktigt även för, för, för mig och för oss att de ställer upp på SM, för det skulle ju tappa statusen om de bästa inte åker SM och det vill vi inte ha den utvecklingen. Jag tänker också vikten av att representera sin klubb. Ja, men absolut. Och det, det har jag sagt också. Jag tycker att klubbarna också kan vara väldigt tydliga och, och liksom bidra till att skapa förståelse för sina landslagstiftningar och är viktigt där för att just klubbens sponsorer ska få synas. Och då är det ju SM-tävlingarna som är skyltfönstret. Så att, där hoppas jag också att klubbarna och vi kan fortsätta prata i samma sak där. Lasse Öberg, alltså veckans gäst. Till slut, vi nalkas en härlig sommar. Vad har du för planer i sommar? Ja, men nu, det, nu har det varit så mycket resor så det blir, det blir mycket båtutflykter och kajakutflykter i, i, i Kalix skärgård och sen har jag även en, en liten stuga i Luleå skärgård. Så att, men, men det kommer att bli mycket närvaro på vatten och så sen lagom dos med lite träning. Jag ska hjälpa till lite grann med, med Kalix klubbs eh, sommarträning. Ta något pass där också. Så att det, det känns som en bra Och Jag har inga behov av att resa med tanke på hur mitt liv ser ut just nu. Tack snälla för att du hade möjligheten att komma som gäst här i Kalixpodden. Tack så mycket.